Nåd och frid. Idag så har jag gjort något som jag inte trodde jag skulle göra igen. Det var att jag har haft ett nytt samtal med Mikael Sassio. Och jag förklarar varför. Jag har inte tänkt att ha fler samtal med honom i den video som vi gjorde idag. Efter många om och men. Som finns på min Odyssey-kanal. Vill ni se den videon? Den är ungefär 40 minuter lång. Så får ni gå in på min blogg, gå in i dagens X22-rapport från Lasse Wikman. Där har ni den intervjun som jag pratar om länkad i texten. Och när ni ändå kommer in på min Odyssey-kanal, se till att ni blir följare där. För det är ingen som vet hur länge man är kvar på den här kanalen. Så passa på och följ mig på Odyssey om ni inte har gjort det. Det vi pratar om, Mikael Sassio och jag, vi pratar ganska mycket, men det, bland annat det vi pratar om finns i ett annat blogginlägg som jag sen lade in alldeles nyss. Så jag har två blogginlägg idag, Lasse Wikmans rapport och jag har det här nya blogginlägget som jag och Mikael Sassio samtalade omkring. Så titta gärna på det också. Och sen har jag naturligtvis gjort del två i min viktiga predikan om den sista tiden vi befinner oss i just nu. Och hur vi kan spåra tillbaka det som sker just nu i den heliga skriften Bibeln. Det finns också uppladdat på den här kanalen. Så missa inte det. De tre delar som det är. Det var det jag ville säga. Jag välsignar er och jag önskar er en välsignad helg i frid och fröjd med Herren Jesus Kristus. Nåd och frid.